Nu befinner vi oss i skogen utanför Björsäter. Andreas Nordin heter jag och driver Bruka Skog AB. Skogsentreprenad, lokalt och regionalt kan man säga. Huvudsysslan är avverkning av skog. Tyngdpunkt på gallring, alltså utglesning av skog för tillväxt. Så. Vi har funnits i olika former i cirka 10 år. Jag avvecklade verksamheten i Norge för ett år sedan och satsade helhjärtat på hemmaplan igen. Så att i den här formen är väl 1 år kan man säga. Och växer ganska kraftigt och planerar att fortsätta göra det. Produkterna vi tar ut ur skogen är ju miljövänliga och återvinningsbara, långsiktigt, hållbart. På många sätt så är det ju tack vare skogen vi kan bygga en stark framtid miljömässigt. Man försöker ju allt mer att byta ut betong och stål där det går till trä exempelvis då, som är återvinningsbart och mer klimatneutralt. Närheten ser jag som den stora styrkan till en lokal sparbank. Att det finns en personlig kontakt och en god kontakt. Lättsamt där. Det är värt väldigt mycket. Jag föredrar personliga kontakter framför webbformulär. Lättare att förklara sin sak när man kan prata med en människa. Sen är det ju en styrka att ha en lokal bank som dessutom ger tillbaka till orten så att säga.